Rosengård den väl var. Ja. Fast det syns inte bra. Nej, kan man inte bli så bra. Är det Rosengård jag filmar nu? Ja. Det här var fint. Då tar vi Västra Hamnen, va? Vad sa du? Är det Västra Hamnen? Nej, det kan det inte vara. Det var ju på andra sidan.